Hej och välkomna till det 12:e avsnittet av Simon Seggets utmaningsjulkalender. Det är fredag idag och imorgon är det Lucia. Vill ni veta vad det innebär att idag ska vi ut på Lucia vaka och kolla efter Lucia? Med andra ord, vi ska ut klockan 4 på natten och springa 1 kilometer. Och detta är riktiga klockan 4 på natten, ska jag förtydliga. Så det är inte fejkat, jag lovar. Först tänder vi ljuset. Och firar att vi faktiskt är halvvägs till jul nu. Det är helt sjukt. Vi har gjort 12 avsnitt nu. Och vi har 12 kvar. Så vi öppnar 12:e luckan också här. Där så är 12 dagar kvar till jul. Hur känns det? Jo, det känns härligt. Aha. Det är sånt halsband man hade när man var liten. Så man satt sånt halsen sen bet sönder. Yes, men i alla fall, nu är det dags för challengen, så vi tittar på hur det gick. Okej, då är klockan typ 4 på natten, jag vet inte riktigt vad jag kan kolla på min dator. Nej, det är nästan 5 faktiskt. Där. Så där har vi Mumble och Teamspeak och ja, det är riktigt, jag lovar er. Jag är riktigt trött, men jag bestämmer mig för att stanna upp i stället för att gå och lägga mig, eftersom att om jag gick och la mig skulle jag aldrig någonsin kunna komma upp, men... Ni tycker att vi ska hit och jogga här. Det är minusgrader ute, det är halt och det är kallt och det är äckligt. Ja, nu kör vi. Okej, är jag redo att köra nu? Nu kör vi. Kanske. En kilometer. Jävlar vad halt! Det är skithalt här, jag kommer ju ramla och dö. Och ingen kommer hjälpa mig, för klockan är fan 5 på natten. Jag är helt jävla galen. Det är skithalt. Jag har ingen aning. Alltså det kommer inte bli 1 kilometer exakt. Men huvudsaken är att jag har joggat mitt i natten. Då kör vi. Jäklar vad halt. Jag är galen. Alltså jag skämtar inte. Helt jävla galen. Tänk om någon ser mig. Fan vad awkward. Åh, jäklar vad läskigt. Detta är läskigt också. Tänk om det är folk ute som rånar mig. Men då ser ni nog aldrig detta. Så ingen rånar mig. Åh, kom nu. Helvete. Okej. Åh, vad trött jag blev. Min kondition är verkligen inte bra nu, speciellt inte när jag är så här jävla trött. Det är fan jäklar. Minusgrader, det är is och det är halt. Shit. Nej. Jag har i alla fall sprungit cirka 500 meter nu, så 500 meter tillbaka och så är jag klar med mitt mål. Och fy fan. Det var ingen rolig utmaning. Det var bara äckligt kallt och halt och livsfarligt och jag kanske dör. Nej, nu kör vi. Hem. Kör vi då. History. Jag är hemma nu. Så jävla gött. Min kondis är ner på 0 nu och ska duscha, sova. Tack för att ni har tittat. Och det var riktigt jobbigt. Ni såg ju inget att säga heller för den delen, men skitsamma. Hej då. Okej, då är vi tillbaka. Det var allting för den här challengen idag. Men kom tillbaka imorgon, för imorgon så ska jag och en gäst sjunga Staffan Stalledräng-låten med såna här konstiga hattar. Så ja. Ja, ni vet ju hur det går när jag sjunger. Men i alla fall, kom ihåg att svara på dagens tittarfråga. Dagens tittarfråga är: brukar du träna extra mycket under jul för att förbränna julmaten? Jag själv tänker inte ett skit på det, men man borde nog egentligen göra det. Ja, i alla fall, kom ihåg att checka in imorgon igen för att se när jag sjunger med en gäst. Gilla gärna videon också om ni har tyckt om den, så jag vet det. Så, för nu är det riktigt bra, så ses vi imorgon. Hej då!